och välkomna till Chokladprovning med Anders, avsnitt 400. 400. 400 avsnitt har vi kört, mestadels på måndagar. Och idag kör vi tre stycken choklader. Med alla med 100%. Jag borde ha kört fyra, eller hur? Men jag har inte det hemma tyvärr. Men jag har tre stycken choklader. Jag har spanska chocolate med Caribbean Coco, 100% från Karibien. Trinitario-bönor, 100% kakao. Vad står det då? Ingredienser, kakaomassa. Jag har Amma, brasiliansk choklad, 100%. Vad står det i innehållsförteckningen? Ekologisk kakao, 100% kakao. Och så har jag Giorgio Ramon, tyskt märke, med bönor från Belize, 100% kakao. Och vad står det på innehållsförteckningen? Kakao. Inte. Här är ren kakaomassa. Alltså, det står ju inte om det är kakaosmör ens i den här. Utan ren kakaomassa. Man har separerat kakaobönornas kakaosubstans från fettsubstansen. Och så har man gjort chokladkakor på kakao. Då tar vi och provar de här helt enkelt. Ja. Personligen så 100% är väldigt mycket. Det brukar vara väldigt såpigt. Det brukar vara väldigt bäskt. Det brukar vara inte så där njutbart. Det här är ju choklad som man kanske använder i matlagning och sådana saker. Så. Vi tar den första, den spanska chocolate. Trinitariebönor från Karibien. 100% kakao. Den ser inte svart ut. Den ser lite mer rödbrun ut. Väldigt mörkt. Men rödbrun trots allt. Och det är kanske som det ska vara med sådana bönor. Vi tar och luktar på den här. Den luktar väldigt torrt. Den luktar nästan lite papper. Men det är en liten krydda här bakom också. En liten syrlighet också. Ja, nästan lite åt pepparhållet faktiskt. Vi tar och bryter av en bit och så tar vi och smakar på den här. 100% kakao. Det är torrt. Extremt torrt. Nästan knastertorrt. Finns en bäsk, men mera kanske bitter smak faktiskt. Lite mera bitter mandel än grapefruit bäska. Extremt torr, smälter väldigt långsamt. Nästan lite som ett väldigt kärvt vin på tungan. Mycket tanniner skulle jag säga. När jag mjukar upp det så finns en liten tvålkaraktär, alltså aningen tvålkaraktär, men också nästan lite vanilj, men det fanns ingen vanilj i den. Innehållsförteckningen säger bara att det är kakaomassa. Men trots allt, lite träigt. Men inte dum. 100% kakao. Jag smakar några stycken. Alltså kanske 10 kanske, 100% ja. Oftast är de rätt så bäska och bittra, och den här är bäska och bitter. Och de brukar vara nästan lite såpsmakande, riktigt sådär inget gött. Den här är inte så farlig. Ja, trots allt en väldigt intensiv, bitter, men ändå mjuk smak. Kakaopulver, ja absolut. Poäng, ja. 6 av 10, absolut. Då går vi över på Amma, den brasilianska. Här har vi ju
Bönor från den brasiliska djungeln. Jag tror det är kreolobönor. Oj, jag bröt sönder den. Den är också väldigt mörk, men också en rödbrun nyans i det här jättemörka som chokladen är. Vi tar och luktar på den. Vi kan ta bryta av den så vi har en liten bit att lukta på. Vi luktar på en bit. Här är också det jättetorra. Nästan trätort. Det är nästan som mahogny. Det luktar nästan som filspånen när jag byggde en optimistjoll i mahogny för 43 år sedan. Men det finns en syrlig ton bakom här också. Lite omogna krusbär. Vita vinbär eller någonting. Den syran på något sätt. Ja. Rätt så trevlig doft för 100% kakao. Vi tar och smakar på den här också. Också snustar. Men här är det inte så mycket bitter, det är mera bäst. Här har vi grapefrukt, bäska. Det är som jag har bitit i grapefruktskal. Så bäst är det. Bakom där finns det lite mer syrlighet. Lite mer åt citronhållet än grapefrukt. Men torr. Smälter långsamt. Hård choklad. Och den här grapefruktbäskan och den här citronsyrligheten, den bara ökar och ökar. Ju mer man har det här i munnen. Det finns också en komponent av just det här trätorra. Det finns en liten bit i det som ligger under, men ovanpå ligger en massa med syrlighet. Ja. Hur känns den då när den börjar försvinna? Man får en torr känsla i munnen. Och syrligheten nästan går ner i halsen en bit. Inte brännande, men du känner den. Det är faktiskt som grapefrukt och citron. Grapefruktskal och citronskal går åt det hållet. Alltså den bitterheten, bäskheten underliggande hela vägen. Mm. En av de bättre 100%iga som jag smakade. Den hade en liten annan smakprofil och inte så såpig och jättebitter och bara tvärtar den här. Den fungerar riktigt bra tycker jag. Den får vi 8 av 10 för den. Då tar vi sista. Giorgio Armani, tysk tillverkare, ett par som gör. Och de köper upp kakaobönor från olika ställen och så gör de olika batchar. Det är från Belize, det är ju en ö i Västindien. Här är Trinitariobönor. Så. Tittar vi på den. Man ser, den är också väldigt mörk. Men har också en rödbrun nyans. Alla de här tre har haft en rödbrun. Inte varit så där åt svarta hållet. Gör den väldigt mörka. Men rödbruna. Den kändes lite mjukare. Lite mer fetthaltig. Men det står ju att det bara är kakao. Mm, ingenting annat. Men den känns mjukare på något sätt. Lite vaxig på ytan. Vi tar och luktar på den. Här har vi en lite kryddigare ton. Men det luktar också fotsvett. Lite läder, lite fotsvett, lite nästan lite blöt hund faktiskt. Men det finns en syrlig ton även på den här. Och det
är rätt så torrt egentligen. En blöt hund och blöt läder och fotsvett, ja. Ja, väl, ja, inte så där jätteangenäm doft faktiskt, men det var väldigt nyansrikt. Aromatiskt. Vi tar och provar den här också. Det här är om ännu, om det går så är den ännu torrare än de övriga två. Jag har till och med en torr smakprofil. Det smakar ingenting först. Det är bara torrt. Men det är ändå kladdigt i munnen. För det, lite av den här vaxiga som jag kände på ytan känner jag i munnen också. Så den är relativt mjuk jämfört med de andra två. Det kan bero på hur man har extrahera kakaosmöret och kakaomassan ur bönorna. Det kan bero på hur länge man har konchat, som det heter, alltså syresatt massan när man värmer upp och ska göra alltså en massa olika grejer hur man gör choklad. Det smakar bara som torrt papper med lite hint av någon form av enkel peppar. Väldigt lite. Syrligheten börjar komma nu när vi är liksom halvvägs inne på biten på tungan. Men den är bitter. Den här är bitter, inte bäsk. Ja. Smakar vidare. Ganska exakt likadant. Det är torrt papper med en liten kryddig peppar. Och sen är det någon lätt syrlighet som jag inte kan placera någonstans. Den bara finns där. Men också hasselnötsskal. Inte rostade hasselnöt, utan skalet du knäcker. Det är skalet. Den bäskan, den smaken har den här chokladen också. Och som sagt var, lite vaxig men snustorr. Konstigt nog. Inte så mycket smak egentligen. Jag skulle ge den här 4 av 10. Till Giorgio Armand Bellis. Amma fick 8 av 10. Och Chocolate fick 6 av 10. Och det var avsnitt 400. Och det tycker jag är ganska bra gjort av mig. 400 avsnitt. Ha det så bra.